Hej och välkomna till den här instruktionsvideon från SMHI. I den här videon kommer jag visa hur man kan kombinera en avancerad utsökning om man är intresserad av både en specifik datatyp, en parameter och kanske till och med ett specifikt artnamn som man är intresserad av. Då kan vi börja med att välja de år som vi är intresserade av att söka efter data. I det här fallet tänker jag ta samtliga år som finns tillgängliga i SHARC-systemet. Jag kommer att välja epibentos, alltså vegetationsklädda bottnar. Och idag är jag intresserad av att veta utbredning eller täckningsgrad utav ålgräs. Då väljer jag cover procent under parameter. Sen skriver jag här nere sosterna, som är det latinska namnet för ålgräs, och söker ut vilka data som finns tillgängliga. 1105 positioner. Nu är jag intresserad av att hämta hem den här tabellen och då får jag välja tabell, epibentos och trycka på sök. Sedan kanske jag är intresserad av att söka i ett specifikt område och då kan jag använda den geografiska avgränsningen. Och i det här fallet är jag intresserad av att veta vilka mätningar av ålgräs det finns i Hallands län. 12 positioner. Slutligen kanske jag är intresserad av en specifik station och då kan jag titta på tabellen först. Och ta reda på att här finns det en station som heter Hosholmarna. Som verkar intressant. Då kan jag använda den för att göra ytterligare en utsökning och lägga in namnet på stationen här under stationsnamn. Och söka på kartan igen. Och i det här fallet får vi ut en position och kan söka ut denna specifika station.